Ja, men hej och välkomna tillbaka till en ny video. Och som ni ser så är frugan med mig idag. Och ni ser ju det uppdukade bordet. Jag tänkte att det här skulle bli en smak av biltema. Och var ska man göra det någon annanstans än i garaget? Ja, jag tyckte det var väldigt konstigt val att vara i garaget. Och det är kallt här inne också. Så jag sitter med filt på mig. Ja, men jag kan inte riktigt slå på värmen än. Nej. Här inne. Så att du får sitta och frysa lite grann. Ja. Men förhoppningsvis kanske det är något gott här som man blir riktigt varm i kroppen av några starka chips eller någonting, vad vet jag. Mm. Temat i alla fall med videon, som ni då förstår, en smak av biltema. Vi har köpt på oss lite biltema, godis, lite snacks, lite kakor, lite smackisar och... Ja, vet inte riktigt allt vad det är. Jo, en sån där äcklig mjölkchoklad. Jag säger inte att den här är äcklig, men de har ju en tendens, sådana här billiga mjölkchoklader, att inte vara goda. Mm. Så det ska bli väldigt spännande. Jag har aldrig tänkt på att Biltema har egna produkter så i butiken, men... Nej, det får ju ren tillfällighet. Ja. Vi gick ju in där och handlade och sen så är det, hade inte det här varit kul? Mm. Och så tänkte vi först göra det på frugans kanal, men... Ja. Jag ville ha lite blandat flöde på min också, så det här tyckte jag passar bra. Men för er som tycker sånt här är roligt att titta på, så in och prenumerera på frugans kanal. Mm. Anneli Nordqvist heter den. Jag kommer länka till den i något hörn eller henne i beskrivningen, så att det kommer inte bli några konstigheter alls för att hitta den. Nej. Nej, och det gör vi ju. Vi gjorde en smaktest. Det var väl bara häromdagen. Med de här nya chokladkakorna. Och det här blev ju verkligen... Tyckte olika. Ja, det var verkligen två motpoler som tryckte isär där. Och det var ju Marabos nya goa julchoklad. Mm. Sen hade vi även en favorit som vi gillar båda två. Men vi ska inte spoila för mycket utan att få gå in och titta. Ja, in och titta videon. Där. Mm. Jag länkar till just den videon också för jag tyckte den var rätt rolig. Mm. Men hur som helst, vi ska inte göra det här mer långdandigt än vad det redan är. Vi har chips, vi har smågodis, vi har drickor. Vad ska vi börja med? Någon chips och sen någon dricka till, tänkte jag. Ja, vi har lättsaltade, vi har sour cream onion och barbecue. Ska vi köra lite lättsaltat på då? Mm. En bra start. Jag sitter med kvittot här för att se vad sakerna kostar. Ja. Är det något dyrt eller är det billigt? En chipspåse. Jaha, heter de? De heter chips. Seafold står det på dem. Jaha, de kostar 15 kronor. 15 kronor, mm. Det är... Jag kommer se då, vill vara med och smaka också. jag skulle påstå... De luktar gott. Ja, jag tycker de luktar nästan som så här grytfriterat. Mm. Varsågod. Det luktar verkligen grytfriterat om dem. Finns det salt? Ja, verkligen. De här var ju faktiskt bättre än de andra kända märkena. De kanske var lite för salta. Nej. Men konsistensen var jättebra och god, men... Jag vet inte om ni kan se. Väldigt salta, men jag får prova en till. Ja, varsågod. De här var bra. Priset då, 15 spänn för det är 100 gram i den här påsen. Mm. Det kan väl ses som lite dyrt. 30 kronor för en 200 grammare. Och om man köper nu något annat märke, så vad brukar en sån påse kosta? Då jag har ju, inte koll på det. Nej, och då är det ju typ 250 gram. Så att, ja. Jag undrar vem det är som gör de där chipsen, för jag tror inte att det är Biltema själva. Nej, det är klart att det inte är. Nej. Men det får vi nog undra över om ingen vet om det. Mm. Det står ingenting på Nej, det är en hemlighet. De var jättegoda, men för mycket salt tycker jag. Nej. Faktiskt. Mm, jag gillar dem verkligen mycket. Den stod som upp. Men nu blev vi ju lite törstiga. Mm. Äpple, apelsin eller päron? Päron. Och det här är ju en riktig klassiker. Pärondryck i sån här tetraförpackning. Även kallad för smackis i min familj. Mm. De kostar 5 kronor. Ja.
OK-pris. Mm. Vi var ute och fika idag förresten. Nu var vi på ett kondis, där fick vi betala 15 spänn för en sån här. Jag vet inte varför jag säger, för jag hade inget mer att tillägga där. Du får prova först. Ja. Smakar päron? Ja, inte så jättemycket. Jag tycker man smakar sockervatten. Det är klart att det smakar päron också, men... Det är hur mycket päronsmak som helst i den här. Jag får prova igen. Ja, varsågod. Den är skitgod. Du har nog för mycket salt i munnen, höll jag på att säga. Ja. Men den här tycker jag om. Mm, ingenting som jag skulle köpa igen. Det var det inte. Nej. Vi har ju glömt betygsätta. Chipsen för mig, de här. Vill man ha lättsaltade vanliga standardchips? Det här är 5 av 5. Jag sätter 4. Bara för att det var lite för mycket salt. Men chipsen, smaken, crunchigheten, allting annat var en 5. Ja. Och så den här då, den tyckte du inte alls om? Nej, en 2. En 2. Ja. Jag ska säga att det är en stark 3. Finns egentligen ingenting att klaga på. Det blir inte godare om det står något annat märke på dem heller. Skulle jag vilja påstå. Nej, det är ungefär samma. Ja, same. Ja, vad man än köper. Ja, vad säger du nu då? Vill du ha en godispåse eller ska vi köra lite chips? Det får du bestämma. Ja, men vi kör de här sour cream också. Nu när vi ändå är igång med chipsen. Mm. Känns de ganska välfyllda påsen eller känns de som att man blir... Ja, men det är ju... Ja, jag skulle säga... Lite mer än hälften. Jag skulle säga att det är 100 gram i dem som står på påsen. Lukten... Ja... Alltså, sour cream chips, det är ju ingenting jag är favorit över. Är det dill också, eller? Så som det är dillkorn på. Nej. Men det ser ut som det, på bilden. Det står inte någonting om det, det står bara att det är sour cream onion. Ja, för att vara sour cream chips så tycker jag de är rätt goda. Är det en liten bitter eftersmak? Eller bäst? Ja, någonting är det. Nej, det är sour creamen som kan vara det. Mm. Kan inte du titta på innehållsförteckningen? Jag vill gärna veta vad det där gröna är för någonting. Det står att det är kryddblandning, salt, lök, yoghurtpulver, druvsocker, vaskepulver från mjölk. Oh, det står persilja. Och det är nog persiljesmaken där jag tyckte var det här bittra eller bäska. De är lite sura så att nej, de är inte alls lika goda som de salta. Men de är inte så sura så att de går åt vinägerhållet i alla fall. Nej. Jag skulle säga en 2,5 mellan 2 och 3. Ja, och jag tycker mer att det är en klar 2. Mm. Ja, men jag kan nog, ja. Men jag är ju, det är ju en smak som jag... Ja, om vi bara ska sätta inte några halvbetyg så är det absolut en 2, för det är ingen 3. Nej. Nej. Det var väl därför du satte 2,5. Mm. Ja. Jo, men halvbetyg får man sätta. Ja, men är det den där som bjuds på så äter jag dem, men jag köper dem nog inte en gång till i alla fall. Kan du komma upp? Hopp upp. Då tycker jag att vi går på barbecue-chipsen också direkt här. Mm. Nu sparar vi inte kan på vi det. Kan vi inte ta någon dricka emellanåt så vi får... Jaha. Ja, men nu måste jag lukta här eftersom jag öppnar. Mm. Oh. Får jag känna? Nej. De luktade inte gott, men nu släpper vi dem. Nu går vi på äpplejuicen. Äppledryck. Skakar om den lite grann. Och så får vi se... om den här håller hög smackisklass eller inte. Jag börjar denna gången om det är okej. Ja. Jag
Jag måste jämföra med päron. Nej. Men vet du vad? Smaka på päron igen. Vet du vad jag tror? Helt plötsligt blir päron mycket godare. Jag tyckte precis tvärtom. Mm. Jag är rätt övertygad att jag hade eftersmak av sour cream chipsen när jag började smaka på äppledrycken. Mm. För jag kände banne med ingen äpplesmak alls. Jag tyckte bara smaka gamla chips. Jag känner igen. Det är ingen äpplesmak i den. Jo, det är det visst det. Men det är inga söta äpplen utan de är lite syrliga. Ja, det är. Men jag tyckte inte den var god. En etta. Ja, jag skulle inte köpa den igen. Jag skulle alla dagar i veckan köpa päron. Mm. Jag håller med dig, en etta. Men nu går vi på barbecue-chipsen här. Varsågod. Mm. Samma grytfritering ser ut som. Nu vet ju inte jag om det är grytfriterat, men det är ungefär så som jag föreställer mig att det ska se ut om det är det. Jag vet inte. De här tyckte jag kändes lite hårdare i konsistensen. Jag tycker de ser likadana ut i konsistensen. Jag kan nog hålla med. De kanske är lite knapigare. Mm. Och det första man får in i munnen känner smaken, så är det god barbecue-krydda. Men den håller inte hela vägen när man tuggar den, försvinner väldigt fort. Men det var ju rätt intressant att höra, för jag känner egentligen ingen barbecue alls i dem. Precis när man stoppar in den så känner jag. Och sen så... Jag lägger den på tungan utan att tugga den. Mm. Mm. Jo, det finns. Det gör det. Måste säga att när man stög på den stund så kom det fram mer smak. Mm. Vill du prova en till? Mm. Mm. Själva kryddan är ju faktiskt god. Mm, det är det faktiskt. Det är rätt bra barbecue-smak faktiskt. Ja, det är det. Det är inte det där söta som det kan vara. Nej, utan det, den är god. Men fortfarande så leder ju de... Naturella med... De salta är ju helt klart bäst. Men sen tycker jag att de kommer. Ja, gav jag de salta en full poäng eller? Mm, jag tror det. Ja, det gjorde du. Men det här är inte en full... Jag ger dem... Ja, pratar vi i mun på varandra. Ja, det gör ingenting. Men vad ger du dem? En tre. Ja, jag kommer ge dem högre. Jag stod där och velade mellan 4-4,5. Men samtidigt så... Jag måste gå efter första känslan också. Mm. En fyra, och då det jag kände först var ju betydligt mindre, men nu tycker jag har jättemycket smak i munnen nu. Ja, det är en liten hetta som kommer i efterhand. Som jag inte har känt sen innan. Ja, men det där var en positiv överraskning från första tuggan. Eller ja, efter första tuggan så kom det en positiv överraskning. Jag tycker vi går på den här mjölkchokladen. Harkla mig i mikrofonen här. Ja, men det gör ingenting. Och till er som tycker att vi smaskar väldigt mycket så måste jag bara säga att vi har våran mick alldeles här in till munnen och den fångar upp allting. Du kan inte ens andas utan att det, ni inte... Ja, man kan inte ens andas utan att ni hör det. Nej. Jag vet ju själv när jag har spelat in filmer och jag är förkyld och det är vad det låter då. Ja. Så att därför blir det lite smaskigt. Vill du gå ner nu? Och då är ju frågan, är Biltemas mjölkchoklad smaskig också? Det är ju en himla bra fråga. Jag tycker den ser billig ut. Jag skulle aldrig köpa den. Förutom nu när vi gjorde en Biltema-film. Ja, det var ju för att testa. Ja. Mm. Jag tycker den ser ut som barnchoklad. Mm. 15 kronor kostar den. Och det är 100 gram. Det är väl egentligen ingenting att säga om det priset. Det choklad idag är ju väldigt dyrt. Varsågod. Tunna bitar. Ja. Är det där julkalenderchoklad rakt av?
Det var tur att vi tar först. Mm. Den var sämre än julkalenderchoklad. För jag brukar gilla sån faktiskt, men den var sämre. Och med julkalenderchoklad, då menar du det jag försökte säga förut. Ja, de här barnchoklad. Mm. Den får en ett av mig. Ja, den kommer bli uppäten, men den kommer aldrig bli köpt igen. Nej. Ja, det blev en diff. Mm. Ja. Ska vi dra en liten godis nu då? Mm. Här har vi en påse med blandade vrålåk. Mm. Jag gissar att det ska föreställa gott och blandat. Det ser ut så. Det är lite svarta, röda, gula, gröna vrålåk här i. Den kostade 19 kronor. Överlag kan man väl säga ändå så att det känns ju rätt billigt. Det är ju lite mindre påsar så man kanske lurar sig lite på det. Här ser jag inte vad den väger. Jo, det är 200 gram. Jag tror inte att man varsågod går in på Biltema för att köpa det här för att ta med sig hem på kvällen. Jag tror att man är i affären, kanske blir sugen. Man är på väg någonstans och åker med bilen och vill ha något i bilen. Ja, det tror jag också. Ja. Det är i alla fall för egen del då, som har närmsta Biltema i Falköping. Och man kanske åker dit för att köpa någonting lite akut. Och så känner man när man kommer till kassan att jag är lite hungrig. Ja, men jag plockar upp en godispåse. Får jag smaka en annan sak? Jag tog en röd förut. Aha, ja, ja, du får äta hur många du vill. Men jag bara tänkte att du skulle... Jag tyckte den röda var god. De är faktiskt i form av små bilar. Ja, små vrålåk. Jag tog en gul, den var jättemjuk. Mm. De var goda. Ja, det här är faktiskt... Den här kan jag faktiskt tänka mig köpa igen. Ja, en helt femma. Klart. Var de så goda? Ja, för att vara den sortens godis så tycker jag de var... För vad gelégodis? Ja, lika bra som något känt stort märke. De var lika bra. Ja, jag skulle inte likna det med gott och blandat. Nej, jag tycker de där var godare. Ja, men det är inte samma struktur på godis som gott och blandat. Nej. Men det är lite tutti-frutti. De där påsarna med tutti-frutti är den här lite mjukare gelén. Jag har provat en lakrits också. Det är egentligen bara svart gelé. Mm. Ja. Jag kan absolut äta de här igen. Jag kan tänka mig köpa dem igen. Mm. Jag skulle inte ge dem en femma. Jag skulle ge dem en trea. Men går du nu utifrån om du gillar det godiset eller inte? Eller går du utifrån vad du tycker om smaken på just dem? Ja, det är en bra fråga. Det vet jag inte riktigt. Varför ska vi göra det för invecklat? Jag går efter smaken på dem och de var goda. Ja, jag kan ju inte påstå, du pratar om kända märken. Jag kan ju inte påstå att det här är sämre än ett känt märke. Inte allt. De här är bra. Jag skulle kunna ge dem en femma också. Om man tar dem i skalan på gelégodis. Mm. Ja, jag tänker att vi går på de svarta brålåken här också. Mm. Då är det ju lite förhoppningsvis att det ska vara lite salt i lakritsen. Och de kostade 15. Ja, och det är bara 120 gram här i. Mm. Men då, nej, det är ingenting för dig det här ser då. Det här är för stora, vuxna, starka karlar som klarar av salta saker. Varsågod. Det var mycket smak på dem. Ja. Mm. Det var bra lakrits. Mm. Jag tycker inte de var salta. Det är klart att de var salta, men det var inte det där. Nu kommer. Jag skulle jämföra dem med salta båtar. Precis. Mm. Och jag skulle kunna tänka mig att de är gjorda av samma leverantör. Vad är det de heter, de som gör salta båtar? Aroma. Aroma. Jag skulle kunna tänka mig faktiskt att det här är gjort av Aroma också. Ja, det smakar som deras godis. Ja. De här var goda.
Ja. De smakar som de salta båtarna. De är inte för salta. De är goda krus. Kunde varit mer salt. Men jag är lite... Ja, du gillar det. Ja, jag är inte så förtjust i salt godis längre. Men så egentligen vill jag ge dem en 4. Men det är bara för att inte jag är så förtjust i det. Nej. Men de är ju en 5. De är ju inget fel det på jag dem tänker, så sätt. Du sitter i bilen och du mumsar på. Då tar man lite sött och så tar man lite salt och så varmar man det. Eller också så häller du ihop det i en och samma. Ja. Jag tyckte det där var gott. Mm. Vi har bara 2 saker kvar. Mm. Vi har en apelsindricka och vi har chokladflan. Mm. De här chokladflanen, de ser för tråkiga ut. De ser lite missbildade ut. Nu tänker jag kolla här. Kranans Lund, 99 kronor. Men det kan inte vara något annat du har köpt. Nej, det är en krananslutning. Okay. Och det översta där för 189, det är en presshällning. Ja. Kakorna kostar alltså 25. Ja, men det... Oj. Oj, här slänger vi på golvet. Det är tydligen inte hon som städar här, det är jag. Ja. De ser väldigt tråkiga ut. Ja. De är inte alls tilltalande. Nej. Varsågod. Men det är ju... Nu blir jag lite... Det är liksom lite choklad, men så här ska det väl inte vara? Ja, men de ska ju sitta ihop och de ska ju vara centrerade och så ska det vara choklad emellan. Kan du visa fram i kameran för de här var ju bleka och så choklader. Men då är det ingen choklad på det andra stället, eller? Åh gud, det går ju inte att bita igenom. Med stenhårda. Ja, man får ju tugga lite grann. Det här, kära vänner. Det duger till att vara här ute i garaget när man vill ha en fika stund när man har legat under bilen. Man tar en kopp kaffe och vill ha någonting till. Det duger till. Och jag skulle aldrig ta fram och bjuda på den... När någon kommer på besök. Men nej. Den här kan man med gott samvete hoppa över. Det är inget man behöver köpa. Jag kan väl säga så här. Att... Du ska väl inte höja dem till 7:an nu när du har börjat tugga på dem? Nej, men smaken var inte så illa. Men de var stenhårda. Och de ser ju så oaptitliga ut. Ja. Det håller jag med om. Jag tycker chokladen i det här fallet känns billig också som är i dem. Ja, jag skulle inte bjuda på dem heller. Jag kan lägga på dem. Absolut inte till någon som har dåliga tänder. Ja, men efter vi har sågat de där kakorna så måste vi ju då prova den sista drycken var kvar. Vill du vara först ut på den? Apelsindrycken. Mm. Vi har sågat äpple totalt. Päron tyckte jag var god. Nej, du. Vad betyder den blicken? Det betyder att den får en 1. Den smakar ingenting. Ni som följer frugan, ni har ju sett kanske när vi öppnar, vad heter den? Matsmart. Mm. Och där köper vi ju sådana som heter Smackis. Mm. Och där köper vi sockerfria. Ja. Med apelsin. Mm. Smakar egentligen bara vatten med en hint av apelsin. Det här smakar ännu mindre. Mm, det gör det. Det är egentligen bara socker i den här. Vatten. Sött vatten. Mm. Finns ingen apelsinsmak alls i den. Så ska ni köpa någon av dem så köp päron. Ja, det här är this is the shit. Mm. Är fortfarande god. Vill du ha med? Nej, det vill jag inte. Ja, men det blev väl ömsom lite vin och ömsom lite vatten då. Mm. Det här var ju klart det som jag tyckte var bäst. Mm. Ihop med de blandade brålåken. Ja, absolut. Ja, jag tror du håller med mig helt och hållet i det. Mm. Frågan är vilket som var sämst. Chokladen och de chipsen. Och så drickorna, de var ju...
De tycker jag nog var sämst. Ja. Chokladen, den tycker jag okej. Okay. Jag skulle inte köpa den igen. De här kommer jag aldrig köpa igen. Kakorna. Du nämnde kakorna och chipsen. Nej. Nej, jag ska inte köpa dem igen. Nej. De kommer hamna här på mitt kylskåp. Och du får doppa dem i kaffe så att de blir lite mjuka. Ja, de ser för jävla tråkiga ut. Ja, det gör de. Som någon har bara slafsat ihop något och blandat ihop i burken. Nej. Ja, så är det. Ja. Ja. Nej, men har vi något mer att tillägga? Nej, jag tror inte det. Nej, inte så mycket mer. Nej. Jag tycker som så här. In och kolla in Frugans kanal. Där får ni mer smaktester och upppackningar, unboxing och även lite skönhetsvård och relaterade saker till skönhet och hälsa och ja, allt möjligt vad du nu gör där. Och du är ju med på mina filmer också. Ja, men just nu så har du ont i handen så att jag får ju agera paketöppnare och lite sånt där. Men naturligtvis är jag med när du gör sådana här smaktester för det är väldigt roligt. Och det var väldigt kul att få en sån här på min kanal. Och det var väldigt roligt att du ville komma ut i garaget och sitta här. Mm. Det satt lite långt inne. Ja, det är lite kallt och det luktar lite starkt här inne och det är lite rörigt, men det får väl lite gå. Lite kallavfettning ska det väl lukta när man är i ett garage, är det inte så? Ja, fråga inte mig. Ja, hur som helst. Ha det gott där ute så syns vi snart i en ny video. Hej med er. Hej då.